Hej på er. I somras så sådde vi en del grönsaker för höstskörd. Så idag tänkte jag att ni ska få hänga med när vi skördar de här höstgrönsakerna. Tillåt mig presentera Aska Svensson. Hon tycker ibland det är lite läskigt när vi är här nere och vill ha jättemycket gos. Jag vet inte riktigt varför det är så, men ja, när man är här då ska man hålla koll på dig. Ja. Är det bra nu? I den här bädden här så sådde vi majrova, rädisa och daikon, eller rättika. Alla tre är väldigt bra grödor för att så här sent på sommaren och få en fin skörd nu på hösten. Och en stor anledning till det är att de här vill gärna gå i blom om man odlar dem mitt i sommaren. Plus att de får tillgång till lite mer vatten och inte blir lika pressade av temperaturen när man odlar dem på höstkanten. Och här har vi en fin majrova. Majrova är superläckert. Den har ju en mild, lite kolig smak och är väldigt krispig. Krispig som rädisa och väldigt mild och snäll i smaken. Så här växer daikon som en riktigt rejäl och lång rot. Den här är mer som rädisa i smaken, fast inte riktigt lika pepprig. Också jätteläcker i asiatisk mat. Och det här är alltså sått i slutet på juli eller början på augusti. Så det går faktiskt väldigt, väldigt bra att få ut en till skörd här inne i Tornväxthuset. I den här bädden så har vi satt grönkål här i mitten. Och sen så några spenatplantor mellan de här paprikaplantorna. Men paprikan har faktiskt inte gett upp riktigt än, så jag tänker att den får kämpa på lite till. Man får fortfarande ut lite schyssta sådana här, även om de faktiskt sjunger på sista versen nu. I bädden här så har vi satt franska bönor, sådana här Harrys kuvert. Jättegoda. Och det är en låg sort också, så den behöver vi inte tänka på att stötta upp på något sätt. Och ett tips om dem, som vi fick av Sara Bäckmo när jag var där i våras, är att de här funkar ju superbra även tidig vår i Tornväxthuset. Så genom att så en omgång tidig vår, sen ha bönor på friland på sommaren och få en omgång här på hösten, så har man ju tillgång till sådana här schyssta färska gröna bönor hela sommaren. I bädden här har vi också satt daikon, men de behöver nog vänta lite till innan vi kan skörda dem. Sen så sitter det lite mangold och det ska nog sitta någon, ja men titta, en liten tatsoj finns det här under också. Den lyckades vi inte lika bra med, men det är nog för att det sitter lite för tätt i den här bädden skulle jag tro. Och så lite spenat som jag har vuxit sig hysteriskt stor. I bädden här så sitter det grönkål, så den kommer få stå kvar här så länge som det går. Vi kommer alldeles strax att täcka den här med en klimatduk också. Och här har vi även lite extra daikon, några bönor och så sitter det lite salladsplantor här. Och de kommer vi skörda nu medan de är ganska små. När det blir riktigt kallt strax så kommer inte de att stå så bra här ute. Då överlever grönkålen och mangolden ganska länge, men salladen den brukar vissna ner ganska fort. Pak choi är också en sån här gröda som kan funka väldigt, väldigt bra så här på höstkanten. Nu har vi faktiskt inte lyckats så bra i år. Jag vet inte riktigt varför. Vi satt gurka i den här bädden förut och den gurkan fick mjöldagg. Så det kan ju vara så att det var det som påverkade den negativt. Annars har vi lyckats väldigt bra med pak choi på våren. Igår så plockade jag faktiskt bort alla tomater här. För det kommer inte bli några tomater här ute. Jag plockade av de sista för att eftermogna inne. Om de nu gör det, de brukar ju kunna ruttna. Men i de här bäddarna så ska jag nu sätta ner våra krukor som vi använder som stuka. Och det är en sån här 35 liters kruka. Och så har jag ett fat och använder det som lock. Men förra hösten så gjorde jag en hel film om det här. Så är ni intresserade av att se hur vi gör våra stukor i tomatbäddarna, så kolla in filmen om stuka i Tornväxthuset. Stukorna är ett fantastiskt sätt för oss som inte har jordkällare att kunna lagra rotsaker här inne i Tornväxthuset. Och tack vare att det inte snöar här inne så kommer vi åt grönsakerna hela vintern också. Här bakom växthuset så har vi våra pallkragekomposter där vi varje år bygger ny jord. Så tomaterna som jag rensade ut och allting annat från växthuset hamnar i de här pallkragarna. Och i dem har jag en sån här pallkragesäck för att göra hanteringen lite lättare.
Även krukjord, sjuka planter, allting kör vi ner i komposten. För kompostens bakterier och mikroliv tar hand om alla sjukdomar. Så man behöver inte vara rädd för att kompostera till exempel tomater som har fått lite potatisbladmögel på sig. Så här bak har vi totalt 9 stycken pallkragar med 3 kragar på sig. Och där i får det ligga ett år ungefär innan vi tar det. Och om vi gör som vi har tänkt så har vi under det året också vänt komposten en gång. Och en gång räcker för att få en väldigt fin kompost. Så det här var en av dem som jag fyllde igår. Och jag brukar göra som så att jag försöker blanda lite olika material för att det ska bli en bra kompost. Så att det ska vara en del grönt material och en del brunt material. Och med grönt material så menar vi typ gräsklipp, löv och annat som är så här frodigt grönt. Och med brunt så är det sånt som kanske är vedartat som träflis eller löv eller annat som har mycket kol i sig. För bara genom att få en blandning så får man en väldigt bra kompost. Och som avslutning när vi komposterar så täcker jag det med en markduk. Och anledningen till det är att då kan inte frö och gräs ta sig här i pallkragesäcken. Utan vi får en väldigt ogräsfri och bra kompost, vilket är skönt. Trycker jag ner den så här. Och om jag vill kan jag lägga någon sten på också så att den inte blåser bort. Så här ser det ut efter ett år. Det blir riktigt, riktigt härligt. Väl nedbryten kompost. Med en hel del sådär lite halvgrovt material. Och det här halvgrova materialet är toppen för jordens kapillärkraft. Och för att få en luftig och bra jord. Så den är redo att användas till våren, den här komposten. Om jag är smart nu så kan jag packa över den till säckar så kan vi använda den innan det tinar här ute. Men vi får se om vi orkar det eller inte. Hej. Pallkragesäckarna som vi säljer är verkligen ett superhjälpmedel till komposthanteringen. Eftersom då kan man skotta ur halva och sen så när den är lätt nog så kan man lyfta ur hela säcken och få den till den plats som man behöver. De har varit slut i lager ett tag men nu har vi fått hem dem igen så in och kika på hemsidan på pallkragesäck om ni är intresserade. Så superlyckat med den här höstskörden var ju daikon, rädisa, majrova, franska bönor och så spenaten. Mindre lyckat i år var pak choien och salladskålen. Men vi fick väldigt bra utav det i våras, så det är okej. Nu ska jag in och laga lite god lunch på den här spenaten. Om det blir någon kvar.